Hejsan allihopa! Idag är det våffeldagen. Idag tänkte vi att vi skulle introducera tre olika sorters våfflor. Vi ska göra en chokladvåffla. Vi ska göra en matvåffla. Och vi ska göra en veganvåffla. God morgon! Hej! Nu kommer Devin. Det man börjar med då är, vi ska ha mjölk. Får jag hälla i? Ja. Det här, allting, tom. Mjölk, vaniljsocker och kardemumma häller vi i. Nu häller jag i hela. Ja. Sen behöver vi kakao. Blanda mjöl, vaniljsocker och kakao, det är ju detta då. Får jag blanda? Ja. Så, då har vi blandat mjöl, vaniljsocker och kakao. Nu ska vi röra ner äggulorna. Ska du hälla i den? Hälla i allting? Mm. Häller du i den försiktigt, Devin? Hela. Häller i allting. Så, bra, släpp. Vad är det här för något? Är det morot? Nej, det är apelsinskal. Häller den i. Så. Och så ska vi ha i smöret. Det börjar bli trögt. Nu har vi då gjort den här kletiga massan. Så den ska stå och vila i cirka 10 minuter. Och då behöver man en till skål. Vet du vad vi har glömt? Nej. Vi har glömt hälla i den här. Det var kanelen. Skål nummer 2. Ja, Melina gick och hämtade kläder till Devin. Så jag fortsätter här. Och då ska vi då ha vispa äggvitorna. Det är ju äggvitorna som blev över från äggulan. Så nu har vi hällt i äggvitorna i en annan skål. Och så ska vi ha en liten nypa salt. Så bara lite grann så. Och sen ska vi vispa till ett hårt skum här. Tillsätt sockret och vispa igen då. Så nu häller vi all socker. Jag hade ju sett fel här då på receptet. För i receptet så står det då 3 äggulor. Ja, det förstår man ju vad det är för någonting. Men sen längre ner i receptet så står det då 3 ägg. Men i hela receptet ska det bara vara 3 ägg alltså. Så det ska alltså vara 3 äggulor och 3 äggvitor. Så det är det som är grejen. Så jag antar att de har skrivit fel i receptet bara. Så nu har vi då den här chokladmassan. Och sen har vi äggvitekrämen här. Och eftersom den här måste vila en liten stund så ska vi under tiden ta fram våffeljärnet. Får jag lukta i den? Ja. Det luktar så riktigt choklad. Åh, det luktar jättegott. Det luktar nästan Nutella. Hej och välkomna tillbaka. Jag vill också smaka. Dra ner en tredjedel av äggvitan. Jag ska göra allt efter. Och det luktar jättegott. Får jag lukta, får jag det luktar så här citronskal, kanel, choklad. Det luktar, massa gott. Alltså, det luktar så himla gott. Får jag hälla? Så börjar vi, eller? Oj! Precis, det ser ut som pajs. Så, nu är smeten färdig. Så nu ska vi gå och grädda den. Noll till 5 kör vi då. På ängen. Jag är nog en 3. Jag är 600. Nu ska vi se här då, provsmaka. Lite grädde måste man ju ha. Och så kör vi lite blåbär och hallonsylt. Ja, hur många poäng? 0 till 5. Jag är 3. 3. Och du? Jag är 560. 560. Jag tycker till och med de är godare än vanliga våfflor. Jag får en 4 av 5. 4 poäng av mig, 5 av Devin och 3 av Melina. Så, då är vi inne på våffla nummer 2. Vi har pressad potatis, vi har mjöl, grädde, smulad fetaost, salt och vitpeppar, pizzakrydda, pressad vitlök, äggvita, 3 äggvitor och 3 äggulor. Första man ska göra det är att pressa nykokt så här mjölig potatis. Sen ska man skilja äggula och äggvita. Rör ner 3 äggulor och ett helt ägg. Okej, då häller vi i dem här. 1, 2, 3. Och ett helt ägg. Grädden. Mm-hmm. Vetemjölet. Mm-hmm. Bakpulver har vi inte ens skrivit upp. Hallå. En tesked ska vi ha. Så. En tesked bakpulver. En matsked pizzakrydda. Och vitlöken. Och potatis.
Och så får man röra om försiktigt här då. Salt och peppar. Och fetaost. Och så nu då, nu måste man blanda snabbt. 3 äggvitor med salt. Tar vi lite salt här. Så blir nog bra. Så, då har vi vispat färdigt äggvitan. Den tog lite en stund att vispa, så jag vet inte om det kanske låg någon, alltså vatten eller någonting i botten, för då brukar äggvita vara lite svårvispat. Nu ska vi försiktigt vända ner äggvitan i smeten och sen in i våffeljärnet. Så jag tänker att vi startar våffeljärnet, blandar ihop detta och så får ni se när den gräddas. Ni kunde känna doften av de här. De luktar, alltså de luktar typ pizza. Det är riktig pizza luktar. Det luktar jättegott. Det smakar, vi tar lite sallad och sånt här. Ja, till detta då så kan man ju inte ha sylt och grädde. Så jag har gjort ordning en sallad. Och sen tog vi bara lite crème fraîche till. Det här är faktiskt riktigt spännande tycker jag. Ja, men det tycker jag också. Det smakar som riktig pizza. Var den god? Ja. Alltså det var jättegott. Mm. De här får... 5 av 5. De här måste ni testa alltså. Speciellt med sallad på. Det här kan man ha som så här förrätt när någon kommer att hälsa på. Nu är vi ju då väldigt mätta efter den här. Så vi tänker att vi tar en paus. Men för er så blir det ju ingen paus. Och sen så gör vi den veganska våfflan lite senare idag. Så, då är det dags att göra de veganska våfflorna. Och det vi börjar med då, ska jag säga vad det är för något? Vet du vad det är? Vatten. Vatten, ja. Och det? Mjöl. Vanligt mjöl, ja. Och sen är detta rismjöl. Kan du säga rismjöl? Rismjöl. Och det här är sojamjöl. Sojamjöl. Sen har vi olivolja. Olivolja. Det är dessa ingredienserna som är de vanliga som man ska ha för att göra de här veganska våfflorna. Men sen så tänkte vi faktiskt fuska lite, så jag har hällt i vaniljsocker och kardemumma här i en liten skål. Så vi tänkte fuska med det. Så det gör man ju lite som man vill. Så det man börjar med då, det är att ta allt mjöl. Bra. Sen ska vi ha rismjöl. Allt. Ja. Och jag kommer såklart länka de här recepten i beskrivningen så kan ni gå in och kolla där. Och sen har vi en lite sojamjöl. Så ja. Och sen tänkte vi ju då fuska med, vad heter detta? Vanils... Vaniljsocker. Och kadde. Kadde. Kardemumma. Kardemumma. Ja, ska du hälla i det då? Så! Wow! Nu oj, mammas röst försvann. Blanda allt mjöl och rör ner hälften av vattnet. Så om mamma häller i hälften av vattnet här, så ska du få vispa. Tack! Ska jag starta den? Nej men. Åh, oh, den är inte ens inkopplad. Hallå. Tokiga mamma. Det blir ju jättekonstigt. Då startar vi. Åh, oh, den är på hela din tröja. Oj. Och vet du vad man ska göra nu då? Mm, vad ska... Och du har hela ansiktet. Vet du vad man ska göra nu? Nej. Nu ska man, nej den här ska vi ha i våffeljärnet och sen ska vi grädda våfflorna. Så vi kör! Vi kör! Kör. Så då ska vi prova de här... Nej, det ska vi inte nu! Veganska våfflorna. Jag tror att man kanske ska grädda dem lite extra för att de blev lite degiga. Men jag kan tänka att det kanske blir lätt så eftersom det är mycket mjöl i. Och vi fuskar såklart med grädde. För det är det vi är vana vid i den här familjen. Eftersom jag själv inte är vegan så är det väldigt svårt att veta vad man ska ha till. Om man mamma, får jag sån grädde? Det är sylt. Men jag kör och provar här med grädde och sylt på. Okej, jag provade också bajsen. Nej. Det här var inte min grej. De var väldigt mjöliga. Men vi testar och gräddar dem lite extra så kanske det blir bra. Men som sagt, det är ju en vanlig sak. Jag är inte vegan så det är svårt att avgöra. Men av mig får de från 1 till 5 så får de nog en 2. Gillar du dem? Inte? Lite goda bara. Men sylt var du på jättegott. Mm.
Hoppas ni tyckte om den här videon. Och lämna en talarna. Vad sa du? Lämna en kommentar. Sa du det? Eller vad sa du? Jättemånga kommentarer. Puss och kram. Hej då.